Hej och välkomna till Begärkraft. Idag så ska vi gå igenom hur du ansluter din IPTV. Det här kan variera lite från leverantör till leverantör, men vi går igenom det som är mest basic. Det du kommer behöva, det är en nätverkskabel och denna kopplar du in i LAN 2 på fiberboxen. Sedan ansluter du den in i digitalboxens nätverksuttag. När vi har kopplat in nätverkskabeln så kopplar vi in vår HDMI-kabel. Anslut den i boxen och sedan så ansluter vi den utav HDMI-portarna på TVn. När detta är gjort startar vi upp TVn, verifierar så att vi kommer in på rätt HDMI-kanal och sedan så följer vi manualen som följer med från tjänsteleverantören. Där guidas det förmodligen hur du kommer söka in kanalerna och hur du går vidare. Har ni sedan fler frågor så är det bara att kontaktera en tjänsteleverantör.